Korsning korsning och välkommen tillbaka. Vi fortsätter med Wordpress och jag ska nu ta och kika lite grann på den kod som utgör Wordpress. Vad är det för någonting som du får när du laddar hem Wordpress? Filerna som följer med har vi framför oss här. Och här är bara en liten screenshot från hur filträdet ser ut som vi får hem när vi installerar Wordpress. Så här ser det ut. Det finns tre stycken kataloger som heter WP Admin, WP Content, WP Includes och en drös med POP-filer där under. Så. WP Admin. Där ligger alla saker som har med admin-interfacet att göra. WP Includes har att göra med, hör och hämta med saker som Wordpress inkluderar för det är ju snyggt att koda på ett sånt sätt att man flyttar saker och ting som har med själva de sakerna som utgör Wordpress så att säga så att den inkluderar saker och ting när man använder sig av Wordpress. Sista grejen. Det här är en katalog som heter WP Content och WP Content är en katalog som innehåller allting som är användargenererat. Det vill säga det som du som webbutvecklare skapar. Utav de här filerna så kan det väl även nämnas filen wp-config-sample. Den innehåller också en del viktiga saker. Vi kommer till det alldeles strax faktiskt. Men eh, så där ser i alla fall filträdet ut när vi har laddat hem och eh, packat upp ZIP-filen som innehåller Wordpress helt sonika. WP Admin, WP Includes WP Content och några filer till. Det är de som vi får med oss så att säga. WP Config. Det här är den viktigaste filen i hela Wordpress-installationen. Om det är någon fil i Wordpress som du vill ha extra mycket backup på så är det den här filen. wpconfig.php Anledningen till att den här är den viktigaste filen i en WordPress-installation är att det är den här filen som framför allt innehåller användarnamn och lösenord och så vidare till din databas. Observera nu att eh, i wp-config.php ligger användarnamn och lösenord till bland annat databasen och det där är naturligtvis i klartext som den där står. Så du vill skydda den här filen från access. Du vill att webbservern ska kunna läsa den här filen. Och kanske du som ägare av filen. Men alla andra behöver inte kunna titta på den här filen. Så en bra idé är att säkra upp den här filen en aning. En bra sak att veta är att man kan faktiskt flytta den här filen. Låt oss säga att jag har en katalog som heter public.ml, Det är på en Unix Linux-maskin så brukar det vara den katalogen man lägger webbfiler i. I den så har jag gjort en wordpress WordPress-site som heter mywebsite Och i den katalogen ligger filen WP-Config. Jag kan utan konstigheter flytta den här wp-config.php upp en nivå i filträdet så att den inte ligger inuti My website katalogen utan ett steg upp i det här filträdet. Fördelen med det här är att eh, om din webbrot är under My website, så ligger inte längre WP Config i din webbrot, det vill säga den är inte nåbar ifrån internet på allt samma sätt som, som det annars kanske kunde vara. Så det där är en bra säkerhetsgrej att helt sonika flytta upp den här wpconfig.php-filen till en trappa uppåt i filträdet. Det här var lite saker vi kunde göra i wpconfig.php att skriva in användarnamn och lösenord till databaser också. Men det kommer mer! Vi kan göra så mycket mer i WP-config. De absolut flesta sakerna som har med säkerhet att göra ligger ju naturligtvis, och inte bara säkerhetsinställningar överhuvudtaget, de flesta sakerna finns lagrade i databasen. Men i den här filen wp-config.php har vi möjligheten att kunna skriva in värden och så att säga overrida det som finns i databasen. Om jag exempelvis vill ha en annan site-URL på min sajt än den som står i databasen så kan jag i wp-config.php skriva define wp-url, och det nya värdet. Jag kan definiera hemkatalogen, jag kan definiera upp vad min wp content katalog ska heta eller var den finns någonstans. Mycket andra saker kan jag ändra i den här. Längst ner exempelvis här. Om jag vill tvinga folk att använda SSL för inloggningen så kan jag skriva det i wpconfig.php Så det finns mycket saker som vi kan göra i wpconfig.php Saker och ting som vi skriver i wpconfig.php är de sakerna som vi overridear det som finns i databasen. För det finns tusen andra saker du kan skriva i wpconfig.pop. Men det vi skriver där det är det som overrider det som finns så att säga i databasen. Med en installation så följer det även oftast med en fil som vi kallar för htaccess. Mycket på grund av att den heter .htaccess. Så vad har vi htaccess-filen då? Eh, vad använder vi den till? Ja, HTXS-filen använder vi normalt sett för att ge extra direktiv till vår webbläsare, eller förlåt, till vår webbserver. Och i Wordpress-fallet så använder vi framför allt det här med HTXS för att visa på hur våra permalänkar ska se ut. Permalänkar är snygga sökmotoroptimerade länkar till skillnad från standardtypen av länk som är ful och icke sökmotoroptimerad. Om ni inte använder permalänkar så kommer ni att ha länkar som ser ut ungefär sådär som eh, minsite.com frågetecken P är lika med 542. Det betyder att vi ska titta på postnummer 542. Och det där är ju kanske inte helt sökmotoroptimerat. Det kanske finns någonting bättre vi kan använda oss av. Permalänkar ger dig ett sätt att få snygga URLer. Att få snygga länkar till dina sidor. Och permalänkar är definitivt en bra grej att använda sig av. Jag skulle säga att det är troligen steg nummer ett efter att man har installerat Wordpress. Det är att få ordning på sina permalänkar. Så hur gör vi det då? I Wordpress Dashboard så finns det ett alternativ under settings som heter just permalinks eller permalänkar. Och det vi gör är att vi bestämmer hur våra permalänkar ska se ut. Vilken struktur vill vi använda av där. Längst upp under plain så har vi hur det ser ut som standard. Jag har en sajt på webbkurs som heter, hör och häpna, Och istället för att skriva frågetecken P är lika med 123 så kan jag använda dag och namn. Automatiskt så får jag istället URLen 2019 10 02 och titeln på min post. Eller jag kan använda månaden och namn. Jag kan använda numeriska värden. Jag kan bara använda namnet på posten eller pagen. Eller om jag vill så kan jag använda precis vilken struktur jag vill. Om vi tittar längst ner här så finns det en drös olika keywords som jag kan använda. Procent year är ett exempel på en sån här eh, eh, custom-struktur som jag kan använda. Så på det sättet kan jag då välja att visa upp mina länkar på vilket sätt som helst. Permalänkar, det är bra skit det. Det finns såklart en hel del fördelar med att använda just permalänkar. Tänkte vi kan ta och prata lite grann om de olika fördelarna. För det finns olika, vad man säga, kategorier av fördelar. Vad det gäller SEO så ger det en riktigt fin boost till sidan att använda sig av permalänkar. Om du har en titel på sidan för Google och många andra sökmotorer använder, som ni säkerligen vet, just titel på saker och ting som en väldigt bra fingervisning om hur, vad man säga, informativ den här sidan är om någonting. Så vad det gäller SEO så är länken jättebra att ha och permalänkar ger dig en relevant och bra länk. Vad det gäller kompabilitet om du ska byta från Wordpress till eh, säg Drupal eller Jumla eller Magneto eller någonting annat. Om du ska byta CMS-er eller om du har, kanske du kör redan nu i och du vill byta till Wordpress. Att byta webblösning, att byta CMS-system sådär och tillbaka. Om du använder dig av Permalänka så kommer länkstrukturen att kunna hålla sin takt på ett mycket bättre sätt. Den nya CMSen du flyttar till kommer att kunna hantera länkstrukturen på ett betydligt smartare sätt än om länken vore P lika med 123. Sen har vi naturligtvis fördelar vad det gäller ren användbarhet också. Om din URL till sidan är relevant och ännu bättre beskrivande går det ju såklart bra mycket snabbare att kolla upp och ur URL-en så att säga få en bra uppfattning om vad sidan kan tänkas innehålla. Så det finns många fördelar med att använda sig av permalänkar. Om du exempelvis delar en länk, om du vill dela med dig av en länk i något socialt medie, säg Facebook eller Twitter eller något liknande. Om du har en bra beskrivande titel på din sida så låter du användarna se på titeln vad sidan kan tänkas innehålla. Det här ger ju såklart möjligheten att när du väl sitter där och scrollar på Facebook att du vet, du behöver inte klicka på saker som är ointressanta. Om det kommer upp en post till eh, minsida.com sidacom p lika med 977 så kanske inte det är så många som håller lust att klicka på den. Men om det kommer upp en länk som är betydligt mer relevant och så att säga talar till dig då, då blir det ju kanske mer intressant att eh, kunna hantera och välja att klicka på den här länken eller inte. Kan vi ta och kika på ett litet exempel på hur eh, den här htaccess filen kan tänkas ut. I den röda rutan här har vi ett exempel på hur en htaccess fil ser ut. Och jag håller med er om att det där är ju nästan oförståeligt. Men jag tänkte vi tar och kika lite grann på den i alla fall. Längst upp står det If mod Okej. Okay. Den där raden, den säger det att om det finns en modul inladdad i POP som heter Mod Rewrite, det vill säga har jag stöd för att kunna köra sådana här URL rewrites eller inte. Om jag inte har stöd så skippar jag helt enkelt det som står i htaccess filen Låt oss nu säga att standard tillfälle 1A inträffar och jag har stöd för att köra sådana här rewrites i sådana fall. Så säger jag till rewrite engine on. Rewrite base är snedstreck wordpress. Rewrite rule, här är regeln som jag använder mig av. Om en fil börjar, det där taket betyder börjar. Om filen börjar på index.php, det vill säga startfilen i wordpress. Och i sådana fall så ska jag ta och kolla om det som man sökte inte var en fil och det man sökte inte var en katalog i sådana fall så gör jag en rewrite rule där jag skriver om Wordpress. Och det här är lite svart magi bakom. Men slutpoängen i alla fall blir att jag använder mig av URL rewrites. Om jag skickar in förfrågan eh, Nu ska vi se vad heter den? Eh, Site.se snedstreck och så skriver jag helt enkelt p är lika med 123. Då kommer den automatiskt att slå upp det här och översätta det till site.se wordpress 2019 11 hello world om det nu var den permalänkstrukturen jag hade valt att använda mig av. Ni behöver inte fundera på hur man skriver sådana här htxs-filer såklart höll jag på att säga. När ni Väljer, när ni väljer att använda er av eh, permalänkar och har valt en permalänksstruktur så kommer Wordpress automatiskt att generera den här HTXS-filen så att den stämmer helt sonika med den struktur som du ville ha. Den här säger att du vill använda dig av permalänkar och sedan så kommer den i databasen att ha sparat hur permalänkarna ska se ut. WP Content-katalogen var den katalogen om ni kommer ihåg som, som innehåller allt vad användargenererad data heter. WP Content katalogen var den katalogen som innehåller saker och ting som du som användare av Wordpress har fyllt med information. I WP Content katalogen finns det två kataloger från start. Det finns en katalog som heter Plugins och en katalog som heter Themes. Sen finns det en POP-fil i den där också. Och tittar man i POP-filen <kör> så ser vi innehållet i den röda rutan där. POP-taggen och sedan står det helt enkelt bara kommenterat Silence is golden. Varför då? Tänker sig kanske vän av ordning. Jo, jag vill inte att någon ska kunna surfa till WP Content-katalogen och få upp en say, filstruktur över allt som finns på servern. Det vill jag ju inte att det ska liksom hända. Om jag i sådana fall tar och gör en POP-fil i det här som heter just index och eh, i den här indexfilen inte gör någonting. Som vi ser i den röda rutan inte skriver ut något eller sådär. Om någon skulle på få råka komma till WP Content katalogen händer det exakt ingenting. Men, vi hade två andra grejer där. Plugins och Themes. I pluginskatalogen, hör och häpna, där lägger sig alla plugins som du har laddat ner. Alla plugins som du vill använda dig av. Allt vad plugins heter läggs i katalogen Plugins. Den andra katalogen, Themes, innehåller helt enkelt alla teman som du har på din webbhotell, eller förlåt, på din webb, wordpress installation heter det. I Themes-katalogen ligger helt unika alla saker som har med tema att göra. Under katalogen Plugins och likaså under katalogen Themes så kommer det att finnas en katalog som heter, eller ni ser, mapp nu för tiden va? Ja, kidsen säger mapp tror jag. Under den här eh, VP plugins exempelvis kommer det att finnas en mapp som innehåller namnet på pluginet. Samma sak under Themes så kommer det att finnas en mapp som heter eh, 2014 och 2019 och så vidare. Vad nu temat heter som du vill använda dig av. Alla teman som finns installerade och alla plugins som finns installerade ligger här i den här katalogen WP Content. Så på det sättet är filerna i Wordpress uppbyggda och det som vi sa här tidigare att det som ligger i WP Content det är det som är user code så att säga. Allt annat, hands-off, det rör vi inte. Men det som finns i WP Content det är user data så det kan vi på. Vi fortsätter med mera Wordpress om en liten stund. Tack och bak!